Jimmy, det kommer ju rätt underliga rapporter från Grekland om att du inte är med i Olympiakos Champions League-trupp. Har du noterat det, utgår från, och vad säger du om det? Ja, jag fick ett samtal om det efter att de hade skickat in det. Hade ingen aning om det innan. Så fotbollen fungerar tyvärr. Allting var jättebra innan jag åkte hit. Spelat varje match och det har sett bra ut. Haft bra snack med tränarna och klubben. Så jag får se vad som händer när man kommer ner dit, vad de har att säga. Du måste ha blivit jävligt förbannad. Det tror jag alla hade blivit i min sits. Och vad är skälet till att du inte är med då? Det är inget jag vill gå in på här just nu. Det är fortfarande lite oklart och ta det via telefonen känns inte riktigt rätt. Utan jag vill sitta och se dem i ansiktet och se vad de har att säga. Du hade, om jag förstått allting rätt, möjlighet att gå här i detta fönstret. Men valde att stanna kvar, var det så? Ja, det fanns några intressanta klubbar som ville ha mig, men jag blev kvar och det blev det som det blev. Är det för mycket, ska vi kalla det för politik liksom, involverat, eller vad handlar det om? Nej, som sagt, jag vet inte exakt de rätta anledningarna, så jag vill inte uttala mig om något som kanske inte stämmer. Så får se vad det verkligen gäller och sen får vi se. Är det jobbigt? Det var jobbigt första 1-2 timmarna. Sen så är det bara att ta bort och ha fokus på de landskamperna vi har här. För det är väldigt viktiga landskamper. Och så fort jag klev ut på träningen igår så hade jag glömt bort och fokuserat här. Ja, och på den träningen så har vi stått, så var du en av 11 spelare som skulle starta i en ny position. Om det blir så, jag säger inte att det blir så, men om det blir så. Vad skulle du tycka om det? Just den positionen. Nej, jag har spelat i den positionen innan här i landslaget. De flesta matcherna jag har spelat här har varit på den positionen nu mot slutet. Så det har känts bra på den positionen. Och blir det så att jag får spela på den positionen vet jag att jag kan det. Och jag vet vad Erik förväntar sig där, så det är inga problem. Men gillar du att spela mer centralt än på en kant? Eller? Ja, det är kul. Det är kul att spela centralt. Om du hade fått välja liksom? Det är svårt. Det beror på lite grann vilka matcher det är och så. Vad tror du annars om Rysslands match? Nej, vi går dit för att vinna. Det gör vi. Och sen försöka göra så bra match som möjligt och komma hem med 3 poäng. Lite arg är den då. Det kanske vi kan dra nytta av. Ja, det kommer man se på planen. Det kan jag lova. Tack.